Och välkomna till Systemfel, på den avsnitt 39. Vi är som sagt tillbaka här med säsong 5. Eh, jag är väldigt glad över det, och nu är vi här igen. Nu är vi här igen. Och Det här avsnittet... Jag går liksom rakt på sak, här för att mm. vi har varit inne på det här. Jag, vet, jag tror att det var eh, senast också som vi spelade in i december 2020, mm. så var jag inne och drog några, några random <laughs> exempel med medelklassmän. Eller du sa såhär, det, det var inte ens exempel, du, du bara ”typiskt medelklassmän”. Ja. Alltså det var som att du bara helt plötsligt drog in det. Ja, och då sa du såhär, men vad du snackar om klass helt plötsligt. <laughs> ja, precis. <laughs> och, då, och då tyckte du att det kunde vara något vi kunde prata om, och då ville jag väldigt, väldigt gärna göra, och då visade det ju sig, att du har skrivit... Berätta. Ja, alltså, jag har skrivit min examensuppsats, det uppsats på psykologprogrammet. var ju om egentligen klass och kön relaterat till pappor. Ja. Alltså det manliga föräldraskapet, helt enkelt. Ja, kopplat till klass. Ja, och jag har precis. nu fått äran att läsa den. Ja, men det är så gulligt att du har läst den också. Och jag tyckte att det var så så intressant. Oh, roligt. Finns den att få tag på? Ja, alltså jag nu, det här är ju så, vad ska man kalla det, skrytsamt. Varför? Men alltså, jag tycker också, för jag läs, äh, läste den också då, inför att vi hade valt det här temat att prata om min egen uppsats. Ja. Så här, alltså, den är ju ganska bra. Jätteintressant, jättebra. Ja. Men har ja. du den på nätet så att man kan läsa den om man vill? Ja, absolut. Den ligger på jämställdvardag.se SC under OM-fliken. Där, ja, där det. finns den länkad ja. i sin helhet. Så alla som ja, sen som efter vi... råd känner att de vill läsa den här fantastiska uppsatsen ja, det som vi ska prata om idag. Jag. Den kan är inte göra. svår, liksom. den är väldigt intressant. Ja, men mm. alltså Johanna, du smickrar mitt ego. <laughs> <laughs> du... ja. Säg, berätta mer! Berätta ja, det, jag har många ja. tankar. Ja. Ja, precis. Ja. Men, men nu får ja, i, du i alla... take it away with tank Ja, ja, precis. Ja, men, grejen är att jag, jag, jag ska inte liksom påstå att jag är någon... Nej, absolut inte typ expert på klass. Däremot tycker jag att det är intressant. Mm. Uh, och jag kände, ja, men, för när jag läste psykolog och psykologprogrammet så läste vi ändå mycket sociologi och mycket olika saker och liksom intersektionell feminism och sånt. Mm. Alltså där man har många olika perspektiv. Och då kände jag att klassperspektivet var någonting som verkligen, liksom, som jag tycker är intressant av så många anledningar. Jag. Får jag bara fråga, vad skulle du själv säga att du har vuxit upp i för hörighet? Ja, oh Gud, det här är ju jättespännande att du säger den här saken, för jag har ju haft ett väldigt skevt Förhållande till klass. Jag tror att jag hade inte funderat så mycket över klass när jag växte upp. Jag visste nog typ inte ens vad det var. Men jag har nog ändå alltid haft en känsla av att jag var någon typ av arbetarklass. Mm -hmm. Vilket jag absolut inte är. För det är min Grejen är att båda mina föräldrar har gjort det. En en klassresa. Mm. Alltså en ganska ordentlig klassresa. Väldigt nog är vanligt för den generationen. Ja, verkligen. Västerbotten, mm. så tänker jag, kommer fr verkligen från och har liksom, ja, gått vidare till någon form av medelklass, det mm. mina föräldrar gjort. Men jag tänker att det här... Vi kommer att prata lite mer om klassperspektivet. Jag tänker att det dels är... Svårt, komplext. Hur vi pratar om klass passar inte alltid riktigt ihop med hur det ser ut i dagens samhälle. Mm. För Jag tänker att också en anledning till att jag alltid har känt mig lite som... En, jag har tänkt på det som någon typ av klassperspektiv. och framförallt när jag kom in på psykologprogrammet kände jag mig typ som någonting katten hade släppa in. Mm -hmm. Alltså väldigt bonnig. Egentligen tror jag att det handlar mer om geografi mm -hmm. i mitt fall. Mm. Alltså att det finns faktiskt ett, ett geografimaktperspektiv i Sverige, som också är som vi inte pratar om. Alltså verkligen. Så, men att jag var typ en, en bonde från Skellefteå med, äh, med Alltså verkligen så typ. Mm. Och Plus att vi hade ju bott äh, på lite olika ställen i Sverige. Mm. Och Till exempel när jag läste på Chalmers och Göteborgs universitet, då blev jag typ honad både för min dialekt, mm -hmm. att, men jag kom jätteväl ihåg, jag satt i en, en soffa och sa, Ja, men det var ju som där bakanför uh, konst, mm. du vet, bakanför. Mm. Och då var det en tjej som hon var ganska, faktiskt ganska otrevlig, när jag på det nu. Men, men jag skämdes, fast det kanske borde egentligen det var hon som kände hon bara, vad säger hon? Är det någon som hör vad hon säger? Nej, det går ju inte att förstå någonting. Alltså, så här, Nej, om ja, dig? Ja, ja. ja. Uh, hon var också jättearg för att jag hade uttalat hennes namn på ett bonnigt sätt. Alltså jag um, uttalade inte hennes namn mm -hmm. korrekt. Hon mm. hette Elinor. och jag tror att jag sa Ellinor. Ja, i alla fall, både det liksom jag har med mig väldigt mycket av det, jag har känt mig typ som en, en bonde och det har jag nog på något sätt relaterat till klass fast det faktiskt inte är det som man definierar som klass. Mm. Och sen har jag ju också jobbat i en, en, som hästskötare mm. i en adlig överklass, familj. alltså med verklig överklass. Mm. Och då är det ju inte konstigt för där är man ju på riktigt som en livegen. Så att jag också det, och det gjorde jag direkt efter gymnasiet, liksom, Och var i de hästsammanhangen där, där, där man verkligen är lägst i hierarkin. på Så många sätt. Så att jag har nog ändå burit med mig något slags perspektiv av att... Jag komma lite underifrån. Mm. Så tänker jag. Så att, men, men som sagt, vad det här tänker jag hör kanske mer ihop med, med geografi, då jag med klass, eftersom jag uppenbarligen är med klass. Och jag menar, nu är jag ju superutbildad, högt utbildad mm. akademiker. Och, så att, så är det ju. Jag känner igen det där med geografin. Det, men, och jag, har också tänkt, jag har aldrig tänkt på det här med klass, någonsin, För en typ senaste tio åren, kanske jag har tänkt på det lite grann. Ja. Men vet du vad jag tror att det beror på? Mm. Det är för att jag aldrig har behövt. Nej. Jag har Nej. tillhört medelklassen och därför har inte jag behövt förhålla mig Nej. till någonting. Nej. Jag har bara glidit igenom. Ja, ja, precis. Absolut. Ja. Så kan det vara. Och Sen tänker jag att samtalet om klass upplever jag inte heller är lika levande. Nej. Alltså Både att du inte har behövt förhålla dig, men också att det är ingenting som man typ kanske till vardags pratar särskilt mycket Nej. om egentligen. Uh, det är Så, helt mm. enkelt. Mm. Men sen är det ju lite intressant, för jag har ju då gift mig och varit tillsammans med en arbetarklassgrabb, mm. som verkligen liksom kommer från arbetarklass. Han är ju, var ju bland annat den, den första i sin familj som överhuvudtaget läser efter gymnasial mm. utbildning. Johan då. Mm. Så på så sätt är det också, det här har ju funnits liksom närvarande. Och, och som sagt var, jag började ju tänka mycket mer på det ur ett medvetet klassperspektiv när jag gick på psykologprogrammet. Alltså det var ju då jag på något sätt fick, fick referensramar till det. Tänker jag. Och då, för det var ju det jag skulle eh, faktiskt säga, liksom, tipsa lite om en bok som jag läste som verkligen gjorde mig så här, BAM! Åh, den här, den här boken, åh, den är så bra. Mm -hmm. och jag har med mig den här och det är ju Beverly Skeggs. Mm -hmm. Har du någon gång kommit i kontakt med henne? No. nej no. No? No. du No. Kände du namnet? eller? No. No? Nej, men du, då är det här skitbra. Det kan finnas andra som inte har gjort det heller. Mm. Beverly Skeggs, hon är en brittisk uh, forskare, sociolog. Uh, och hon har skrivit en bok som heter Att bli respektabel. Mm -hmm. som ju då tar ett klassperspektiv uh, ur ett liksom feministiskt perspektiv och pratar om ett begrepp som heter respekt... Jag kan inte uttala det. Respektabilitet. <laughs> kan jag få läsa det härifrån? Ja. Respektabilitet, ja. exakt. Ja. Det där ordet var för komplext för mig ja. för att kunna använda. Eh, hur som helst så relaterar hon det väldigt mycket till klass och kön och till eh, arbetarklasskvinnor, det här hur man faktiskt behöver kämpa för att uppnå den här respektabiliteten mm -hmm. som man tänker att, att medelklasskvinnor ganska mycket har redan, medan arbetarklasskvinnor tillskrivs andra egenskaper. Mm. Tänker jag. Mm. Beverly Sk är en sån här, och jag har faktiskt också träffat henne och hört henne. Hon var på universitet under en tid. Mm. Eh, som jag var där och hade och no föredrag och så. Mm. Alltså, en fantastisk människa. Alltså, man, man älskar ju människor som, som har tänkt ja. och skrivit oh, ja. böcker. Ja. Och, och allting är bara så fruktansvärt intressant så jag typ dör. Ja, Jag var väldigt star, starstruck av att träffa henne och få höra right. på henne. Och den här boken är, den har ju några år på nacken. Jag ser att jag skriver här att jag läste den år 2007. Så mm. att det är, den är ju skriven för ett tag sedan men jag tänker att den är lika aktuell att läsa mm. idag mm. ändå. Så, så Det här var en av de böcker som väckte mitt intresse i svensk kontext. En som är också eh, inspirerad av Beverly var ju Fanny Ambjörnsson. Mm -hmm. Men när skrev du din examen? 2008. Ja. Mm. Ja, så det är ju aslänge sedan. Mm. Uh, kan du inte berätta lite om det? Ja, precis. Nu ska jag bara få prata om mitt, mitt, mitt. Mm. Uh, nej, men i alla fall så var ju jag otroligt intresserad av föräldraskap och egentligen jämställt föräldraskap. Uh, ända från det att jag och Johan blev föräldrar, då, vilket var år 2003. Mm. Så att det här började jag med mig in när jag skulle då läsa psykolog på psykologprogrammet. Och jag var faktiskt redan ja, men typ tidigt i programmet ganska säker på att jag ville skriva om manligt föräldraskap, alltså om, om pappor. Uh, så att jag tog redan ja, men, två år innan jag skulle skriva den här uppsatsen, tog jag då kontakt med Eva Magnusson, som ju är professor emerita i dagsläget i då, psykologi, genus. Hon är ju bara så bra. Jag tog kontakt med henne och sa att jag vill ha dig som handledare. Jag vill skriva om pappor och föräldraskap. Jag skulle också vilja ta ett, någon typ av klassperspektiv på det, och det. Jag kände att jag var lite ute på så här hallis, men jag kände att det, det var viktigt för mig. Mm. Uh, för det jag kände och som jag... Du har ju läst, men jag tror att i inledningen så beskriver jag det att jag ibland... Ja, både den här känslan när jag kom in på psykologprogrammet, att, att jag var någon typ av, av... Jag kom från Skellefteå som är en arbetarstad, som är en industristad där, man, där mina kompisar där pratar på ett sätt och där det var så tydligt att väldigt, väldigt många på universitetet och så pratade om samma saker, kunde jag tycka, men använde helt andra ord uh, och helt andra sätt. Och på något sätt var jag intresserad av det här. och Grejen är att när det gäller så det typ jämställd föräldraskap och hur det skildras i media, vilka som får vara med i intervjuer och prata om sådär, så är det nästan alltid ett väldigt, väldigt starkt medelklassperspektiv. Mm. Och det är väldigt sällan man, man liksom i såna sammanhang går och frågar pappor som jobbar i en industri eller gruvan eller någon annanstans, som deras föräldraskap, utan jag tyckte också att det var ganska skevt urval av vilka man pratade med. Mm. Så att det jag kände var att jag ville åka hem till, till bygden, liksom, åka hem till Skellefteå och träffa pappor, som är de pappor som jag och mina kompisar har runt om oss, det vill säga såna män som definieras som arbet, arbetarklass. helt enkelt. Mm. Och egentligen hamnar jag i ett ganska stort dilemma direkt där, därför att det är ju inte superlätt att dela in folk <laughs> i, Alltså så här, hej, du arbetar klass nu liksom. har jag mm. tänkt intervjua dig. Och de bara, Va, vad snackar du Alltså just där, man kan ha ganska skev klassidentitet också. Ja, ja. Men då fick jag vara väldigt strikt och faktiskt gå utifrån eh, det som kallas för SCI, alltså socioekonomisk indelning, som är den enda indelnings rent statistiskt, som finns. Och Den finns ju på SCB. Uh, och där uh, klassificerar man då i huvudsak på vad individerna har för yrken. Alltså om man är arbetare, eller tjänstemän eller företagare. Mm. Uh, men även då i viss, no, viss del uh, baserat på utbildningsnivå och inkomst. Mm. Uh, så att det här är ju... och det, här, det är så roligt, för jag gick in och kollade det här nu när jag skrev. Det här var ju ganska omodernt redan eh, år när jag skrev, men det är den enda. Det var liksom, jag får ändå göra den avgränsningen, göra den här ganska strikta statistiska liksom, indelningen för att kunna hitta ja, ja. Eh, rätt folk, tänker jag. Men egentligen är det inte, var det ju inte det. Så mitt huvudfokus som jag var tvungen att, att vara där först. Den här indelningen är ju absolut helt omodern. Det står till och med på SBS hemsida. Typ den här indelningen är från 1982 den den stämmer ganska illa med hur dagens eh, arbetsliv, yrkesliv är uppbyggt och, och även att utbildningar och sånt har förändrats, mm. tänker jag. Men nu kan jag bara få, få avbryta mig själv och fråga mm. dig. För nu börjar jag prata om det. hur, Om du skulle bara så här spontant säga, bara, vad är det för skillnad på arbetarklass och medelklass? Ja, men Precis, det var en fråga som jag hade skrivit upp. Så ja, hur hur ja. har du liksom definierat det? Alltså, rent spontant, som sagt, jag har inte funderat så mycket på det Men nu om jag tänker på det, så tänker jag att det beror lite grann på vad man har för yrke. Mm. Precis, äh, man relaterar det mycket till yrke. Ja. ja. Äh, arbetarklassen arbeta med händerna och i blåställ. Mm. Medelklassen är typ en eh, paddelspelande mellanchef. <laughs> ja, exakt. Ja, och, men det där tänker Jag ändå. Jag ja. tänker att din bild är ganska... Ja, som överklassen, bilden är. Överklassen, det är... <laughs> eh, en Krusenstjärna. Ja, <laughs> ja. Ja, ja. ja, Och de har såna här böcker. Och de är typ, ja. Ja, men det kanske är mer adels, adelsfolket. Ja. Ja, men Jag tänker att din bild av klass är väl ungefär så, som de flesta Det också kan tycka, bara som ett tillägg, är att, att män ur arbetarklassen ofta demoniseras beskrivs på ett negativt sätt, också om att de är både mer korkade och mer könstraditionella. Och mer, alltså, mm. jag, det var en del av grunden också till att jag ville prata om arbetsklasspappor, för att jag tyckte också att det är en ganska orättvis beskrivning mm. eh, av män från arbetarklassen. Eftersom väldigt många av de män som jag har haft runt omkring mig från arbetarklassen visste jag också att ff, men det här är ju inte sant. Det här stämmer ju, inte, alltså det här är ju mm. en det finns ju också ett maktperspektiv i det här, hur de här mm. liksom, grovhuggna, men beskrivs, tänker jag. Mm. Men egentligen, så jag, jag ska absolut inte gå in på, på så mycket teori nu, tänker jag. men den socioekonomiska indelningen, är väldigt tydlig, så jag gick efter den när jag tog ut mina fem informanter, alltså de fem pappor som jag intervjuade, så mm. skulle de ingå i definitionen arbetare, helt ja, enkelt. Ja. Uh, och annars kan man ju tänka, det finns ju liksom den klassiska <laughs> uppdelningen, vi, vi ska inte prata sånt, men du vet, typ Marx. <laughs> alltså verkligen de här klassteoretiska uh, förskrivningarna som jag har läst, men det är så länge sedan så jag minns ja, egentligen ingenting. Men det. där är det ju egentligen att det finns de som har kapitalet och som köper arbetskraft, det vill säga det man kallar för borgare. Mm. Eller så kunde man vara arbetare, helt enkelt arbetstagaren. Mm. Alltså jag tänkte, det är ju som den. Men jag, det jag, det är ju inte det. Alltså det här är ju, är ju på något sätt ett, ett samhällsperspektiv. och Det jag har varit mer intresserad av är ju psykologiska och sociologiska aspekter. på det, mm. Mm. tänker jag. Det är ju det jag tycker är spännande, och då feminism och intersektionell analys. Så det är ju Bevel, Bevel Skrack, så Hon är väldigt in, inspirerad av en man som heter Både, mm. en fransk gammal gubbe som hon då har, hon har tagit typ de teorierna och anammat på på feminism och på moderna frågeställningar. Helt enkelt. Jag tänker helt enkelt. En bok som vi har tipsat om tidigare, mm. som vi gjorde en liten rolig film om också. Anna G. dotter. Kärlekskraft, makt och politiska intressen. Den är ju otroligt... Eh, också klass. Alltså, mm -hmm. Hon skriver ju om klass, och där är det ju... Hon vill ju gärna skriva om det som mer som en samhällsteoretisk debatt. Det här och då, då pratar hon om det här med kärlekskraft som en del. som som utnyttjas, som kvinnor äh, använder, helt enkelt. Ja, men skit i det, det var en liten... Men jag tänkte bara att där hade vi faktiskt pratat om det. Men det var ju de sociologiska och psykologiska faktorerna som jag var intresserad av, alltså typ kultur, beteenden, normer och mitt, liksom det som har varit mitt stora intresse, hur man pratar om saker varför man pratar om saker på olika sätt mm. och vad det får för betydelse för människors vardag och liv och vardagspraktik, helt enkelt. Mm. Så det var så jag hittade mina fem Mina fem pappor. Mm. Så. Men hur, var, var ska vi ta vägen nu? Alltså jag tänkte. Du har ju liksom lagt upp det med att du har ungefär samma frågor till alla, och så blev ja, det ju lite exakt. varierande samtal utifrån person. Ja, precis. Men vad, vad kunde du dra för slutsats då av att prata med de här Fem. Är de representativa? Ja, jag tycker, alltså egentligen, och anledningen till det, jag också ville prata om det här, förutom att vi, vi sa att vi skulle prata lite om klass, och det, fanns liksom en, det finns en touch av klass i, min, i mitt examensarbete. Jag skulle säga att mitt examensarbete blev ändå mest om kön, för att det är en av slutsatserna. Mm. Kön, när det gäller föräldraskap kön av föräldraskap så trumfar det. Alltså, det har mer betydelse för hur vi ser på kön vad vi kan bli för förälder mm. än vad till exempel klass eller andra... Alltså, det har också betydelse. Men kön, könsnormer är en sån otroligt viktig liksom, markör när det gäller föräldraskap. så Den är svår att bortse från. Och, och som mina informanter, alltså mina alltså fem pappor pratade om är ju exakt det som går i linje som tidigare forskning har visat, det, det skilde sig inte åt. Mm. Utan, utan hur man gör pappaskap mm. beror mer på hur man ser på kön än vilken klass man tillhör, tänker jag. Så att det var väl en av, av de slutsatserna som, ja, som jag kom de, fram till. De egentligen. skildes ju lite, det var ju vissa som var lika varandra. Och, och så, det var ju en pappa som han var ju ändå väldigt... Uh... Eh, alltså det här var det största han hade var med om att bli pappa, och det mm. här var det absolut bästa. Och han ja. bytte blöjor och han tog hand om det här barnet. Och han ja, ja. Absolut. Eh, och så fanns det några och ett par, som bara fattar ingenting. <laughs> Det, ja, precis. Och så fanns det ju någon som bara, och jag vill vara med men, men jag känner mig så exkluderad på BVC så att, nej men då skiter jag väl i det här då. Ja precis, ja, och det var ju också en av de stora slutsatserna som också går i linje med tidigare forskning, och det är så att pappor har en väldigt stor valfrihet i vilken mm. typ av pappa man kan vara, medans mammor inte har den valfriheten, Nej. utan mammors föräldraskap ses som självklart och behöver aldrig förhandlas eller förklaras. Mammors, mammors föräldraskap, är man, man har ansvaret. Mm. Pappor kan välja att vara delaktiga eller välja att vara mindre delaktiga. Mm. Men det här skulle jag säga, för det här tycker jag också är viktigt och intressant, att det har så fruktansvärt stor betydelse om hur vi pratar om saker, för hur vi pratar om saker betyder att det påverkar hur vi tänker om saker och det sätter begränsningar för vilken förälder vi kan vara eller hur vi kan göra. Och Det här är så viktigt. Alltså, Jag vet typ inte ens vart jag ska börja, Johanna. Det såg mm. ut som att du dog efter Anna. Nej, något. Nej, jag tänkte, tänkte <laughs> exakt så där. En pappa han uttryckte det ju som att jag hinner ju inte hjälpa till, för hon är ju där och dammsugar redan innan jag hinner upptäcka att det behövs. Ja. Jag hinner inte hjälpa till. Att han skulle hjälpa till... ja men... Tvättar du någon gång? Nej, men det gör ju hon också, för att det, gör, det tycker hon. Jag, jag, hjälp, jag vill gärna hjälpa till. Han använde ja, väldigt precis. mycket det där att han ja, skulle hjälpa absolut. till. Och sen var det ju någon som ja, men bara erkände att nej, men det är ju mer bekvämt om hon gör det. Mm, precis. Och, men det, det var, men, men exakt där, Johanna, för det, jag, det är jätteroligt att du för, visst, för det är kanske det jag nästan mest nöjd med med de här fem personerna, är att mm. de blir personer för en. Mm. Alltså att jag gjorde dem som lite som single, alltså så här man får liksom följa dem mm. som person. Det gjorde att man, man lär känna de här fem papporna. Mm. Så det, och jag tror att det är det som jag själv tycker gör att det blir lite roligt att läsa. Mm. Och jag vet, jag hade en som hjälpte mig lite med, med språket på slutet, alltså att läsa igenom och, mm. och korra och så. Hon var så arg på han som heter Kurt. Okay. Uh, hon bara, ja det, det är bra. Så ba, men Kurt, vad är det med Kurt? Ja. Kurt kändes lite äldre än de andra. Ja, uh, och det tror jag är en, uh, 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 en konstruktion utifrån att han, han var inte äldre, men mm. han har en annan, han var väldigt han har traditionell. klassisk, traditionell, ja. i, i hans uh, relation med den kvinnan så har en otroligt, som jag ska den säga, mest, den mest köns traditionella, mm. den mest mest gammeldags föräldraskapet, om man ska säga så. Mm. Men rent åldersmässigt så var den personen inte, inte äldre än de andra, men hade en annan syn på det här med föräldraskap. Och det var det jag skulle säga, att, att om man har en, mer, när man har en väldigt tradi traditionell syn på kön så begränsar det möjligheterna för hur vi kan göra men, men de här papporna som har en mer könsneutral syn på föräldraskapet blir mindre hindrade. Alltså, de kan ju beteendemässigt lättare gå in och göra saker. Det är för att Man har inte de här strikta normerna. Det blir den här lilla fyrkanten att förhålla sig till. Mm. Och det är det jag vill säga, att hur vi pratar saker kommer att ha betydelse för hur vi gör. Det är svårt att säga vad som är hönan och ägget. Mm. Men för mig är det väldigt viktigt att Ibland när vi pratar om saker så kan det bli lite mer hinder och ställa upp begränsningar för människor. Det är ju en av anledningarna till varför jag inte tål, och det här har blivit större och större för mig, att jag inte tål uttryckt mansbebisar. Mm -hmm. Alltså, jag får sån jävla... Det var lite från början att jag störde mig, men nu är det så här, jag ser fan rött. Mm -hmm. det är för att jag tänker att prata om, om vuxna människor som, och det, jag tänkte på det när jag läste liksom min egen examensuppsats igen. Att prata om någon som är mindre kompetent och mindre vetande, det ger ju också den personen ursäkt att vara den. Absolut. Precis som de här papporna som du beskriver. Ja, ja, nej men, eh, hon skäller ut oss, ja. mig och barnen samtidigt. Han är rätt nöjd med det, ja. för det ger ju han möjlighet att Sån är jag, jag jag som ett barn, jag kan ingenting. Och då har man, ju, genom att förminska personen så mycket, har man ju också gett en ansvarsfrihet vilket liksom är ett begrepp som återkommer väldigt mycket i min... Mm. Uh, uppsats, det här att genom att godta att man ser som inkompetent mm. så blir man ju, får man ju ansvarsfrihet. Om ja, ja, man är, är en, en stor mansbärbis då får man ju ett frikort också, mm. istället för att säga, men det är det ju inte, du är ju en kännande, kärleksfull människa som jag har en relation med, Allt alltså måste ju vi kunna prata om det här, hur vi gör. En kvinna får hem på lunchen och det. för att de skulle ja. ha det fint hemma ja. på kvällen. Ja. Alltså då, då vill jag ju bara börja grina. Och du ska också komma ihåg, Jonna, att, att allt det här är ju ur, ur hans perspektiv. Ja, Vi absolut. vet ju ingenting någon, om vad de här kvinnorna i de här relationerna Nej. känner och tänker, men det är hans ja. tolkning men ja, men, ja, av, ja, av henne. Ja, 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 men jag kände ja. bara för henne, jag kände bara att hon måste... Åt honom. Ja, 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 ja precis. Men, men en annan sak som jag tänkte på när jag läste, det var att det var flera pappor som... Alltså att det här med, de hade varit pappalediga lite grann, men alltså det här med bebisarna, de fick inte ut någonting av det. De fick inte Nej. ut någonting av att, Det var ju som att vara en betjänt. Och springa ja. efter den där ungen och hålla på Man kunde inte lämna dem en sekund. Han kunde inte göra någonting. Nej, och det här var ju som en chock. Ja, ja, de hade ju tänkt sig att de kanske kunde se på TV, Nej, men det gick ju inte. för att de hade, Men alltså, what is going on, kände de. Och det här tänkte jag väldigt mycket på. Ja. För när jag var gravid första gången mm. så läste jag en massa böcker, as you do. Ja. Uh, och så läste jag i någon bok, och jag kommer inte ihåg vilken, där det stod så här, ofta föreställer sig en gravid mamma alltså man, Om man tänker på barnet som ska komma, så tänker mamman på en bebis som ska komma. Mm. Medan pappan ofta tänker sig ett barn på kanske två år mm. som de ska ta hand om. Ja. Och så frågade jag då min partner, så här, alltså hur tänker du, det, om du när du tänker på det här barnet som ska komma? hur tänker du det? Ja, men då tänkte han. Han tänkte på typ en ja, tvååring ja, som skulle precis. komma. Ja, och, och Precis, det skriver jag om, att mäns föräldraskap förknippas med det lite äldre barnet. Mm. Och att mäns föräldraskap normativt sett är aktivitet tillsammans. Alltså att man gör saker tillsammans, vilket mm. man inte gör med ett spädbarn. Nej. Då är det ju omvårdnad, det kräver omvårdnad. Men jag, jag ska... Jag ska säga en till sak om det, ja, men jag ska ja. bara säga en till sak om de här fem papporna och varför jag inte tål till exempel uttrycket mansbebisar. Mm. Det är därför att när man beskriver det som att det finns, för det här problematiserar också, att man liksom beskriver det som att det finns en typ av man eller en typ av pappa eller en typ av kvinna Mm. så bortser man ju från, från allting annat. Ja, men tänk typ som ett intersektionellt perspektiv, hur andra saker som, som eh, klass, ras, eh, eh, funktion... Alltså att det är ju så mycket andra saker som spelar in. Och bara i det här lilla, lilla urvalet som jag har, fem pappor, mm. så ser du. Mm. Det är inte så att män är på ett specifikt sätt Nej. utan det är väldigt olika beroende på vart man kommer ifrån, vad man är, vad har erfarenheter, vem man lever med, hur man ser på kön till exempel, hur man pratar om kön Får ju Stor betydelse. Och det är väldigt olika. Allt från, jag tror att han som är väldigt omvårdnad, om jag minns rätt, det är Benjamin. Han som kallas för Benjamin. Mm. Uh, och, och han är ju superomvårdande med det lilla barnet. Precis motsatt det som är den normativa diskursen, att pappor ska tänka på äldre barn, att, att pappor, som några pappor är i i, äh, verkligen är ju såna, mm. medan Benjamin inte alls är sån. Nej, men då ser vi ju, det är ju inte hugget i sten. Våra beteenden och vad vi gör beror på en massa saker, mm. äh, tänker jag. Och för, för Benjamin var det inget problem. Han själv får ett, ett behov av att förklara det. Det är ju det som jag kallar för tolkningsrepertoarer. Mm. Och hans förklaring till att han är så omvårdande är att han också har ett sånt yrke. Ja. Äh, vilket jag liksom... Så här, det skulle troligtvis inte användas för en kvinna, för kvinnor är det för föräldraskapet är redan så starkt normativt så det behövs inte förklaras. Men för, för en man som omvårdar kan det behövas en förklaring. Han förklarar med att han har ett omvårdande yrke, han har lärt sig, han kan också omvårda bebisar. Liksom. Mm. Men det jag skulle säga var om, om Kurt och det här med behov, för det tycker jag också är en lite viktig poäng. Det här. För det var Kurt har ju det här väldigt traditionella, liksom, den manliga fyrkanten att förhålla sig till. Och precis det du säger, tycker jag, så här, Uh, jag, jag läser innan till mm, mm. Kurt leker gärna med sina barn om han tycker mm. att det är kul. Mm. Uh, det är således Kurts behov som sätts i första rummet och inte barnens önskan. Mm. Och det här är ju superproblematiskt för när föräldrar gör på det sättet, framförallt för små barn så är det jätteviktigt att sätta barnets behov i första rummet. Och att sätta sig själv i andra plats. Men det var någon fler du... man också ja, som jag fick den där precis. känslan av. Att Absolut, det var, det var bara på deras Ja, två, två av ja. männen har med den synen. Dels på kön, dels var det att vara en man. Mm. Och aldrig behövt... De problematiserar ju inte ens. Alltså jag menar, vi och ganska många av er som lyssnar tänker så här, okej, okay, det här är ju ett problematiskt sätt att se på barn, det är väldigt egoistiskt. Mm. Men de här, och framförallt Kurt, problematiserar ju inte ens. Han tycker att det är sån han är. Det. Han ja. sa ju det, jag blir så uttråkad så lätt. Så ja, ja. ja, och han har inget behov av att förklara, liksom utan det är så här, sån är jag. Det är också, och det tycker jag är en sak som är viktigt att lyfta fram, mig, det är så här, att det är ju en jätte det vanligaste sättet att förklara ojämställdhet är ju sån är, jag eller liksom sån är jag och Då kan det vara en massa olika saker. Men typ som att det skulle vara omöjligt att dela rättvist på någon typ av arbetsuppgift eller göra ett beteende för att det går inte, för sån är jag. Alltså det blir en förklaringsmodell som också hindrar en från att förändra. Mm. tänker jag. Vilket vi alltid ska ifrågasätta när folk säger sån är jag. Ja, du är sån. Det betyder ju inte att du inte kan ta ansvar för eller göra det här. Alltså, det går faktiskt att påverka. Det här är ju inte bara män som gör det, det gör ju vi kvinnor också i vissa sammanhang. Alltså det här, ja, ansvarsfrihet, jag vet att jag använder mig av funktionell inkompetens. Alltså att jag är dålig på någonting och jag har sån jävla liten lust att lära mig det, för då måste jag ta ansvar och göra det också. Det finns många sådana liksom, exempel i mitt liv där jag bara... Jag, jag har ingen lust. Okej, okay, Johanna, titta inte så här på mig. Jag vet exakt vad du tänkte. Att jag inte vill lära mig något om tekniken med podden. Och att du får göra allt. Förlåt. Nej, det var inte det jag tänkte. Nej, Okej, okay, det var det jag tänkte på. Och jag såg dina ögon och bara... Okej, okay, det var ett väldigt klassiskt exempel. Jag har ingen lust att lära mig jättemycket. Som. Inte jag heller. Nej, men, och du, jag har tvingat dig att ta ansvaret och nu har du lärt dig och blivit duktig på det. Så nu känns det otroligt opraktiskt att jag skulle behöva lära mig någonting. Exakt samma dynamik, kanske i en relation, i ett föräldraskap till exempel. Där finns det ju också dessutom väldigt, väldigt mycket eh, typ könsnormer då, mm. som är ju mer könat, ju mer liksom traditionell stereotyp bild du har på vad kön och vad föräldrar kan vara desto mer hämmad blir du också i dina beteenden. Och Det här tycker jag är så mycket mer... Vi pratade om gråzoner i förra avsnittet. Mm. Jag vill att vi ska kunna ha ett, ett intelligent, smart samtal med problemlösningsfokus på jämställdhet och föräldraskap. Att prata om, om män som att de bara på ett, ett sätt, som att de är inkompetenta, korkade, alltså det är så grunt. Mm. Det här, jag får ju skylla mig själv som befinner mig på sociala medier. och ens försök, nu, nu lyfter jag inte så ofta såna här saker. Jag pratar kanske mer om andra saker i mina sociala medier, än att gå in jättedjupt på, på mäns föräldraskap. Men jag kan känna att det blir så fruktansvärt grund när man bara, men, men, men. Jag pratar ju om, om grupper om statistik, det måste man kunna göra, men man måste också kunna ta perspektivet att det finns så mycket komplexa förklaringsmodeller och vi kan aldrig utifrån ett, ett gruppperspektiv. det säger säga gruppen män, gruppen arbetarklass, kan förklara allting om individers val och beteenden. Det är mycket, mycket mer komplext än så när vi tittar på individers liv, när vi tittar på relationer. Däremot så här mönster som kom igen och som man kan känna igen. Det, är ju, oh, det här var ju exakt det du sa i förra avsnittet, Johanna, i relaterat till gråzoner och tjatsex. Att, mm. att om du hade fått lära att det fanns något som heter tjatsex eller om, och jag sa om jag hade haft ett förhållande till samtycke mm. att det var en viktig grej, liksom, så hade ju saker varit annorlunda. Och det är egentligen det jag vill säga med det här. Att när man kan se att det finns vissa mönster av att till exempel inte ta ansvar, inte upp, liksom uppfylla sina skyldigheter till exempel för, för män som är föräldrar om vi lär oss att sätta ord på det och se att men det här är, det är inte bara jag och du och det här är ett mönster som faktiskt inte är okej, okay. det här är jävligt oschysst i en relation där vi båda är vuxna människor. Vi har, har båda valt att sätta det här barnet till, till världen. Vi har skyldigheter. Som förälder har man skyldigheter. Uh, det finns faktiskt saker som inte är good enough föräldraskap. Utan det, är, det krävs att man liksom ska ta hand om det här barnet, ge omvårdnad och se till barnets behov. Mm. Och då tänker jag att man kan prata om det på ett annat sätt. När man förstår att men det här är inte bara vi och jag, det är inte bara Kalle. Nej. det är inte bara, okay, det här Att Kalle, och det här har jag pratat jättemycket om i Kalle jämför sig med sin pappa som var sämre, alltså är Kalle ganska bra. Ja. Eller typ Kalle jämför sig med sin skitdåliga kompis som är jättedålig, alltså är Kalle ganska bra. Och då blir det som att man kvinna i en och relation alltid ska vara tacksam. Mm. För att, ja, okej, okay. han ja. är inte lika bra som mig. Han jämförs inte med andra kvinnors föräldraskap, eller med, med liksom kvinnligt föräldraskap, han jämför sig med andra män. Det är ett jättestort problem. Gör inte det. Jämför det med den person som du har barn med. Men får, eh, jag, jag, för, ja. får, jag, får jag inflika en ja. annan sak som jag skrev ner nu i fina samtal? Ja. <laughs> det är en mening från, från ditt examensarbete. Då, då står det så här. Ett ökat intresse för barnens omvårdnad verkar inte ha inneburit att män tagit ansvar för hemmet i större utsträckning. Nej, precis. Nej, det är ju lite av en myt mm. som florerar. Precis, för det brukar man ja. ju säga, så, ja, men ju mer pappan är hemma desto mm. mer jämställt blir det. Ja, precis. Och det finns flera äh, studier som tyder på att det är inte samma sak. Det är inte samma sak att vara barnorienterad och vara en närvarande pappa som att ta halva ansvaret för obetalt arbetshusarbete. Det är olika saker. Mm. Det ena är i relation till barnet. Mm. Där vi i Sverige faktiskt har, på grund av politiska incitament, och på grund av kamp och på grund av olika saker, har fått väldigt många mer män som är barnorienterade. Alltså att Föräldraskapet är ju mer könsneutralt i Sverige än i många andra länder. Mm. Nu hörde att Danmark skulle ändra sin ah, okay. föräldraförsäkring, okay. lite mer likvård. Ja, ja. Nej, men så att På så sätt, men det, men, men det obetalda arbetet, och städning och tvätt och det som krävs för att få ett liv att gå runt, det är mer kopplat till ojämställdhet och till, till liksom om man lever i relation till kvinnan, än till barnet. Alltså i den liksom, dynamiken. Så att Du kan ju vara super... Liksom, fokusera en jättebra pappa och fortfarande vara ganska kaspat att leva jämställt när det gäller det obetalda arbetet. Och det här kan till och med bli till, lite till ett, en, en fälla eller liksom ett hinder. Där jag skrev om det någonstans, jag vet inte riktigt vart, men, men att bety, alltså vi, det finns också en diskurs här i Sverige om att Vikten av en pappa för barn, alltså det, det, är, så här, det är viktigt för barn med en manlig förebild, relationen mellan barnet och pappan är så viktig. Mm. alltså att Den blir som högt upp på en piedestal. Så att också, kvinnor får aldrig riskera den relationen genom att till exempel säga så här, Nej, men vet du, jag vill inte att du ska gå ut och leka med ditt barn för nu ska du ta tvätten. Mm. Alltså, den blir omöjlig att göra, för då har man liksom trampat över en en normativ ja. position. Liksom. Mm. Uh, det var något exempel som jag hade med här som var typ uh, jag menar, som, uh, Exakt så, där hon säger att, ja, men, uh, Det vore kul om du tvättade lite mer. Uh, precis. Ja, precis. men det var inte så uh, Att han är med barnen och att hon då sköter ja, alltså, Då kan hon passa det. på. Oh, det här känner man ju igen. Det här. Känner inte du igen det här, Johanna? Jag tror att jag själv också har sagt det någon gång, även om, om jag och Johan har ett väldigt, väldigt liksom jämlikt föräldraskap, så har vi ju kanske mer fått kämpa på med, med resten då. Alltså mm. Det obetalda arbetet. Så. Men typ det här, bara, men tar du med dig ungarna ut och leker, ja. så passar jag på storstäda huset. Ja. <laughs> alltså, typ, den känner man igen, det är en klassiker. Ja. Och bara, och då, alla är nöjda. Pappa mm. är gullig, han leker med barnen. Och det men, men det, det kommer också fram ja. här. Pappan blir någon slags lekfärbror. Mm, Precis. Det, ja. det är inte någon som ska liksom vara omvårdande. Och nej, nej, och det är ju exakt det... den, den grejen. Liksom. Mm. Jo, men här, Johanna, jag tror att det var det här du tänkte på tidigare med Emi. För du sa att det var ju inte bara Kurt, det här med, med barnen. Mm. Mm. Han, Kurt, han, han, är som, han beskriver sig själv som ett stort barn. Mm. Han är ju den... Det känns som att han har en diagnos. Han, han hade ju själv kunnat... Både han och hans fru kallar säkert han för mansbebis och det har blivit en sanning som de lever efter också mm. som aldrig går förändra och han själv säger att jag har några bokstäver. Mm. Bla bla bla. Mm. Men det finns ju en till kille som heter Emil och det är ju så roligt för Emil säger så här, jag läser den också, jag tyckte den är ganska kul. Emil, Emil har ju då varit föräldraledig. Han gillar ungar, mm. men lite större ungar. Mm. Emil kan tänka sig att eventuellt vara föräldraledig på heltid igen med premissen att barnet då är Minst ett år. Ja. Detta är ett återkommande tema hos flera av papporna. Deras eventuella föräldraledighet bygger på full valfrihet och eget intresse. Det här är också kärnan i synen på mäns föräldraledighet. ska vila på valfrihet och helst också resultera i ett positivt utfall för honom. Mm. Kvinnors föräldraledighet och föräldraskap däremot bygger på antagen om det villkorslösa föräldraskapet. Att diskutera mammors närvaro hos barnen behövs inte för den är så självklar att den aldrig blir föremål för förhandling. Det var någon du hade frågat... Förlåt, ja. hur jag? Ja, Nej bröt nej, jag. Nej. Det var någon du hade frågat, jag, ah, har du varit föräldraledig? Hur var det? Mm. Suveränt! Ja. Och så bara... Nej, sen bara, tänkte han bara, nej, alltså, det var fruktansvärt. Jag brukar säga det till mina kompisar nu, så här, ska du vara föräldraledig, mm. vänta då åtminstone tills de är något år. <laughs> ja. Ta ut det när de blir äldre. Fick ja. inte ut någonting av att vara nej. hemma med det lilla barnet. Exakt. Första, suveränt! Ja, och det här eh, skulle jag vilja lyfta då en nivå från de här individuella liksom, upplevelserna till hur vi har, har försökt få eh, män tar ju fortfarande ut ganska lite föräldraledighet i relation till mm. hur mycket kvinnor tar ut. Men det här har haft betydelse för, för politiska och um, informationskampanjer och hur vi har försökt få män att vara föräldralediga. Jag läser igen, för jag tycker, att, jag tycker faktiskt att det här är väldigt viktigt, och viktigt att tänka på också framöver om man liksom vill uppmuntra folk till att vara föräldralediga. Att pappors föräldraledighet framställs som en bonus och ett unikt tillfälle leder mm. till att papporna går in i den med tanken på att det ska bli en lustfylld och kul period. Mäns föräldraledighet framställs alltså som till för mannens skull och inte för barnets. Den här diskursen bygger på antagandet att pappor EGENTLIGEN vill ta föräldraledighet men att de saknar insikt om sin vilja eller att de saknar de rätta instrumenten för att förverkliga sin intention. Därför har en stor del av försöken få män att ta ut mer föräldraledighet lagts på opinionsbildande verksamhet riktat mot män i egenskap av pappor. Till exempel Daniels upplevelse då att han inte fick ut någonting när han var ledig eh, kan helt enkelt användas som ett argument till att inte ta ut föräldraledighet nej. alls. Nej. Eh, om man enbart framställer pappaledighet som positiv för mannen kan det vara kontraproduktivt. Det är ganska viktigt att tänka på. Nej, alltså föräldraledighet är... är det är inte ledigt. Nej, nej precis. Nej. Och det är inte till för att man ska få ha det roligt som pappa liksom, utan det är till den chans som vi har till att om, liksom, ge omvårdnad och ta hand om ett barn, som vi har valt oss att sätta till världen. Mm. Som vi är jävlar 100 ansvariga för jämt oavsett vilket kön vi har. Vilket är min liksom, utgångspunkt mm. i det, tänker jag. Um, men, ja. men det börjar bli dags att avrunda. men, Nej, jo, men Har du jättemycket kvar att säga? Ja. ja. Nej, <laughs> Nej, jag skojar bara. Nej, Nej, men jag men jag, tänkte, är jag, det... det någonting, har du liksom någon... Jag tänkte om vi ska komma tillbaka till det här med klass? Ja, precis. Äh. För Det var det jag sa. Egentligen blev det... Jag tänker att det här med klass... Det är arbetarklasspappor jag är intivar, Oj, nu jag pennan. Mm. Äh, men egentligen blev... Alltså, om jag ska ge mig själv kritik, så är ju själva klassanalysen i, i mitt examensarbete blev mer som en pikant detalj. Liksom. Alltså, det är ju roligt. Jag frågar ju de mm. papporna. Mm. Jag har ju definierat dem som arbetare. då. Mm. Jag frågar ju dem om deras subjektiva liksom upplevelse av vilken klass de tillhör. Och det är väl, jag tycker att de var väldigt roliga och fina svar. Och de resonerar ju verkligen som mm. många mm. resonerar. Så jag tycker det är intressant att höra, för att vissa av dem blir ju väldigt tveksamma när jag ens mm. säger Jaha, är, oh, nej men Jag tänker att jag kanske inte är det längre. Eller mm. har jag varit det? Alltså just där, man har aldrig ens själv tänkt ur ett klassperspektiv. Men det här som du sa i början, då, med våra stereotypa föreställningar om att arbetarklasspappor eller män är ja men De har ju mest troligt då, en lägre utbildning. Men ja, att de är, är ointelligenta alltså. och att de är inlandsbor, mer bonniga, mer ojämställda. Är den helt felaktig? Ja mm. Ja. Jag tycker att det är respektlöst, det är jättemycket med maktperspektiv att mm. uttrycka sig på det sättet, och det gör mig förbannad. Men finns alltså, det någon sån undersökning? <laughs> om, om arbetarklass är bonde? Nej, men om de bonlättar. är mer ojämställda? Ja, ja men bra Johanna, för det mm. har jag faktiskt tagit fram och tittat på. Jag har tittat på det, här men jag har tagit fram lite nyare. Och den största, den, om vi tittar då i, på det i relation till föräldraskap, vilket liksom... Mm. Uh, blir tacksam, tänka hur man tar ut föräldrapenningen. Så är det en faktor som har, liksom, förutom kön, då, som absolut är den största faktorn alltid mm. Mm. så har kvinnans utbildningsnivå och ekonomiska status den största betydelsen för hur man delar föräldrapenningen. Det vill säga, har kvinnan gått en längre utbildning eller har kvinnan uh, tjänar liksom, mer pengar så är det mycket, mycket större chans att man delar uh, föräldraledigheten Helt jämställt. För män är det tvärtom. Har män gått en lång utbildning och tjänar mycket pengar så är det större chans att, att man delar ojämställt. Så att, jag tror att det, för det kvinnor hjälpt, jag tänker att Det beror på vad man har investerat i. Mm. Alltså vad man, dels vad man har investerat i sitt liv. Har man som kvinna inte bara investerat i, i, i en familjeorienterad roll utan man har också utbildat sig, man har lagt tid och intresse på någonting annat så blir det kanske lite lättare att, att på något sätt se att, men okej, vill jag, vill jag fortsätta arbeta och vill jag ha de här, liksom fortsätta med det här, som jag ändå investerar i, mm. så kanske det är en bra grej att också dela till exempel föräldraledighet, att jag inte är borta tre år från jobbet. Alltså, mm. Jag tänker att det har jättemycket att göra med det, alltså, vad, vi, vad vi faktiskt har lagt tid och investerar i också, vilka normer vi förhåller oss till och i vilka sammanhang vi har rört oss, vad vi tror är möjligt. Har man befunnit sig i ett sammanhang där man är en, en vidrig mamma om man inte leder minst i två år, det är klart, för skam är ju en sån känslor känsla som vi har väldigt svårt att hantera. Har man befunnit sig i en kontext eller en miljö där, där det liksom har varit väldigt viktigt, det är klart att då är det ju svårt att tänka sig att man, inte, alltså att man kanske ska dela föräldraledigheten jämt, till exempel. Mm. Och jag tänker att den mest... liksom på något sätt, Om vi ska göra skillnad, tänker jag också att det har att göra med kvinnors utbildningsnivå. Det är viktigt att kvinnor också utbildas. Det är viktigt att kvinnor också finns liksom ute. Och kvinnor har ju mycket, som grupp, då, mm. gjort den rörelsen. Vi jobbar mer, vi utbildar oss. Men det som är problemet är ju att männen är lite segare. Och nu pratar jag om män som grupp. Männen som grupp är lite segare på att komma in och liksom ta de här andra delarna, ta föräldraskapet, mm. ta också det obetalda hushållsarbetet, vilket jag tycker är viktigt också och relevant i frågan. Liksom. Mm. Så den, egentligen är det ju män som behöver göra den rörelsen. Kvinnor har ju förändrats och gjort väldigt mycket baserat på rättigheter, att vi liksom ska ha samma rättigheter och möjligheter. Och vi upprätthåller också fortfarande till ganska stor del tänker jag. Medan många män verkar ha glömt bort det lilla ordet, skyldigheter i relation till föräldraskap, i relation till hem, mm. eh, i relation till det obetalda arbetet i vårt samhälle som också krävs. Och det här beror ju på den här privilegieordningen eller liksom maktstrukturen där de här sakerna alltid har nedvärderats, sett som mindre viktiga och fortfarande gör det i hur vi pratar. Mm. Tänker jag också, hur det betalas och, och liksom andra så att, så, saker som status och makt. Till exempel Men hur som helst så tänker tänk jag att Kvinnornas utbildningsnivå har större liksom, betydelse än, än männens. Mm. Utbildningsnivå. Alltså att, att man som kvinna har utbildat sig kommer att öka chansen att man delar mer jämställt. Så att det har, har mer med det att göra än med huruvida mm. man, man tillhör en klass. Det är egentligen den tydligaste grejen man har kunnat se i nyare statistiska... Vet du vad jag tänkte nu? Vet du vad som skulle vara så vansinnigt intressant? Nej. Om, om en grupp av våra lyssnare Lyssna på det här avsnittet, läste ditt examensarbete och sen så fick vi sitta tillsammans med dem och diskutera det här. Jag skulle så gärna oh. vilja höra liksom ja. diskussionerna som kan uppstå efter att, ja, men efter att ha lyssnat på det här och, och läst din ja, text. Ja, det varit som det en var jättes... idé, typ. alltså Man ja. skulle kunna göra som en stor... Nu när alla receptioner och allting släppt, då kunde man mm. säga okej, okay, vi ska ha typ ett, en träff. En group session. Ja, för vi kan också ja. träffas live nu för tiden. Ja. Och så bara... Så behöver man ha läst den här innan ja. och så bara, vill man bara diskutera det. Visst hade det varit, ja, det hade varit jättekul. <laughs> ja, det, vi kan behålla den där, vem vet, någon gång i framtiden kanske ja. det händer. Ja. Men som sagt var, ni, ni och du som lyssnar är ju Alltid välkommen att höra av dig. Mm. Blir ni jättesugna och nyfikna på att läsa min, min gamla examensuppsats så ligger den på jämställdvara.se mm. under om. Så Där kan man läsa den om man vill. Mm. Och Det är ju alltid okej okay att höra av sig till oss med frågor. Jag tänker här: nu jag har jag babblat på, mm. så, som jag sa innan. Jag hade, ja kunna prata mer om det här, ja, absolut, såklart. Ja. Men jag menar, om det är så att någon går in och läser och bara oh, den där specifika grejen känns väldigt intressant. Mm. den skulle jag vilja förstå eller fråga om, eller liksom mm. vill att vi utvecklar i något kommande avsnitt, så Vart hör man gör det. av sig då? då? Man kan höra av sig till oss på Instagram, ett &lt,&gt, Mm. <laughs> DMa där, ja. eller man kan mejla mig, eller man, får man mejla dig Johanna? Ja, det får man, man får göra ja, vad som helst, man får mejla mig, man får DM mig, man får pema mig. Jag ja. försöker svara oftast. Mejlar man mig så får man typ alltid ett svar, om ja. det inte är något jättekonstigt man har skrivit. Eller vänta, så ska jag <laughs> kanske inte säga. Nej, nej, det var inte så jag menade. Nej, men ibland nej, nej. Jag får